Henrik Nilsson, ett ansikte som vi lär känna igen allt mer här framöver i AIK-tröjan. Men du är alltså utlånad från AIK till Almtuna men har kallats tillbaka nu på grund av skadeläget. Ja. Är det rätt så? Exakt. Ja. Hur känns det att vara tillbaka nu i AIK-tröjan och hamnat i elitserien? Ja, det är skitkul. Det är fan, det är det man har drömt om liksom. I elitserien. Speciellt nu med AIK också. Fantastiskt faktiskt. Hur tycker du annars att starten har varit? Om vi börjar då för din egen del. Jag är så jävla nöjd med det jag har gjort. Tror inte alls att det skulle gå så här bra. Men ja, så jag är skitnöjd. Absolut. Och vi säger då lagets insats. Helt okej ändå. För att det är många debutanter och ja, jag tycker vi spelar bra. Jag fann nu på slutet att vi började spela riktigt bra också. Både igår fick vi framförallt till anfallsspel lite bättre. Annars har det varit det som har varit problemet tycker jag. Många är tämligen överens om att AIK gjorde en riktigt bra match offensivt igår. Om vi då tänker på det defensiva arbetet som kanske inte var lika klockren som det har sett ut i tidigare matcher. Har du med mig då att det var lite av sämre kvalitet? Ja, det har ju varit så lite. De andra matcherna också. När det har varit bra defensivt så har det varit dåligt framåt. Och när det har varit bra framåt så har det varit lite sämre bakåt liksom. Känns det som att ni håller på att minimera den luckan och få ihop det helheten nu? Ja, absolut. Absolut. Vad har du själv för ambitioner denna säsong med AIK? Ja, det är ju främst att få spela. Och sen att ja, slutspel skulle vara kul. Om vi då tar och blickar framåt, det är ju tätt mellan matcherna. Redan imorgon är det dags igen. HV71, en tuff motståndare. Dina tankar inför mötet? Ja, det ska bli kul att möta dem. Riktigt roligt. Jag tror vi kommer överraska dem faktiskt. Har du sett dem någonting den här säsongen? Då förstår jag att du var upptagen i egna matcher, men om du har sett dem på via DVD? Inte så mycket faktiskt. Knappt någonting. Vad kan supportarna då, de som inte har lärt känna dig så mycket, förväntas av dig denna säsong? Ett hårt arbete, både framåt och bakåt. Det är det. Tycker du att det är typbilden utav AIK denna säsong? Ja, absolut. Det är det vi måste göra.